Jag heter Pia Lindenbaum och jag har gjort en föreställning som heter Var är smörgåsen? Idén till den här historien fick jag för att jag hörde talas om en man i Tokyo för ganska länge sedan som upptäckte att han hade en kvinna boende i en garderob hemma hos sig. Och det där har jag liksom gått och burit med mig att det vore så fantastiskt bra scengrej. Som en bok. Först tänkte jag om man kunde göra en bok av den här idén. Men det tror inte jag skulle bli lika intressant. Men någon slags scenversion av den här saken. En person som har någon som bor i hemlighet i en garderob. Och den här mannen, alltså det är då en verklighetsbakgrund. Så han märkte det här genom att det försvann mat ur kylskåpet. Ja, det heter ju Var är smörgåsen? Och det säger sig självt då. Den här familjen som min föreställning handlar om, för dem är det ju så att det försvinner saker, alla möjliga grejer, men bland annat smörgåsar försvinner som ligger färdigberedda någonstans, så plötsligt så är de inte där på sin assiett. Därför att det är Gunnel Laurin som har varit framme och tagit mackan, för hon heter Gunnel Laurin, hon som bor i garderoben. Gunnel har bott i den här garderoben i typ 70 år tror jag hon sjunger om. Det är en operasångare som gör den rollen. Hon var i den här lägenheten när hon var 6 år och så lekte hon kurragömma. Det var kalas och hon lekte kurragömma. Så gömde hon sig i garderoben och så var det ingen som hittade henne. Så blev hon kvar där. Och så har hon levt sitt liv där och tycker det är toppen att bo där. Det är en ganska traditionell familj på ett vis. Det är liksom just mamma, pappa och det är 2 barn. Det är en stora syster och en lillebror. Stora systern heter Judith. Väldigt passande. L-J-U, Judith. Och lillebror där, han heter pojke faktiskt bara. Precis som man kan heta bror eller någon så heter han pojke. Och så är det mamma och pappa. Och den här pojke, han känns... Jag tänker mig att det ska bli så när vi får se det på scen. Att det känns som han har hamnat i fel familj faktiskt. Han är en annan sort. Och det är ju, berättar vi också på olika sätt. Till exempel genom att den som gör den rollen som pojke... sjunger inte. Det är en skådespelare som gör det, men resten av familjen låter, alltså sjunger, och Gunnel Laurin sjunger också. Ja, så finns Judith låter lite grann, men hon är dansare också, så att hon kommer att vara den mest fysiska utav personerna i familjen. Till slut så blir det pojken som upptäcker Gunnel för att hon klantar sig och tappar någonting i golvet. Annars har hon ju varit bra på att smyga undan. Men han upptäcker henne och så får de ju någon slags gemenskap på något vis. Och han är ju väldigt annorlunda mot sin familj. Han är nog introvert barn och han är väldigt kontrollerad. Medan familjen är extrovert och ganska tossiga. Liksom. Så att han är annorlunda. Men Gunnel ser honom liksom för den han är. Och de blir vänner. Ja, det är på slutet får man se liksom att de blir vänner. De är 2 stycken bortglömda barn kan man säga. Fast det är inget sorgligt så ändå.